Nej men hej och välkommen tillbaka. Jag tänkte att vi skulle ta och göra två saker. Dels ska vi ta och göra en extremt kort webbsida. Och det vi ska göra framför allt kanske är att förklara precis vad gör alla raderna kod som vi skriver. Och sen ska vi installera en liten extension eller två till Visual Studio Code för att göra livet så mycket trevligare. Vi börjar med den första biten. Vi hoppar in i kodmiljön. Och när jag ska skriva ett kort HTML-dokument så börjar jag med att skriva tag utropstecken doctype HTML. Det här säger att det dokumenttypen som finns i det här dokumentet är ett HTML-dokument helt enkelt. Så, nu kommer nästa sak att skriva. Jag vill då berätta att det här är HTML-taggar som följer. Observera nu att jag behöver bara skriva ett par bokstäver och automatiskt har då min kodmiljö fyllt på alternativ till vad det är för någonting där har vi det. Om jag bara skriver HT så antar den att jag menar någon av de här taggarna. Jag kan då med piltangenterna bläddra. Vi ser att det är den övre delen som är markerad. Jag kan bläddra ner och välja någon av de andra. Jag kan dessutom se en liten förhandsgranskning av vad det är för någonting som kommer att komma ut. Om jag skriver HTML så skapar jag mig en HTML-tagg och som vi ser på markören så hoppar automatiskt markören in och indenterar koden åt mig under tiden som jag skriver. Det är lite bra, men vi ska göra det bättre om en liten stund. Det här är ett HTML-dokument. HTML-dokumentet ska vi nu ge ett attribut. Attributet som vi berättar på HTML-dokumentet är vilket språk som det är skrivet på. HTML lang är lika med, och här kan jag då använda SV om det är på svenska som dokumentet huvudsakligen är skrivet på. Jag kan säga EN om det är på engelska som det huvudsakligen är skrivet på. Faktum är att i webbutveckling så finns det en sak till som vi kan skriva som är väldigt vanligt använd. Ofta när vi gör sidor så är ju inte innehållet på sidan på vare sig svenska eller engelska utan på något mer påhittat språk så att säga. Det finns då en language code även för just saker och ting som är av ett påhittat typ att göra. Om jag skriver att språket är ZXX så betyder det att jag kan då skriva vilken rappakalja som helst och ja, i det här fallet så håller jag mig till svenska. Men det kan vara bra att veta att det finns en språkförkortning av just rappakalja också. Varför vill vi då skriva vilket språk det är? Spelar det någon roll vilket språk jag anger här? Nej, inte för människor som använder ögonen för att titta på skärmen. För de människorna spelar det ingen som helst roll vilket språk du skriver här. Däremot, om du använder någon annan teknik för att titta på en webbsida annat än ögon och bildskärm så hjälper den här saken till en hel del. Att berätta vilket språk saker och ting är gjorda på kan till exempel hjälpa till med olika skärmläsare, översättningsmaskiner och mycket, mycket annat. Så ta för vana att alltid ange vilket språk som saker och ting är skrivna på. Och Kroki, vårt dokument bestod av en head-del och det bestod av en body-del. Jag tar och skriver in dem där. I våran head-del, om vi börjar där, observera nu att under tiden som jag skriver så ser jag till att indentera och placera saker och ting ihop helt enkelt. Vi kommer att komma fram till en sak som underlättar livet lite grann på den punkten. Okej, okej. I head-delen på dokumentet så vill jag berätta vad är min charset. Om jag skriver meta och anger attributet charset
så finns det då en gäng olika teckenkodningar som jag kan använda mig av. Normalt sett, i ungefär 100% av alla fall när jag gör en teckenkodning, så är det teckenkodningen UTF-8 som jag använder mig av. Det finns andra teckenkodningar också. Det finns teckenkodningar som till exempel heter ASCII. Det finns teckenkodningar som heter ISO 8859-1. Det finns massvis med olika teckenkodningar. Så vad är då en teckenkodning för någonting? En teckenkodning är, vad ska man säga, den bestämmer ur vilken påse med tecken som det här dokumentet hämtar sina tecken. Om vi tar en charset som heter till exempel ASCII, så består den påsen av 127 stycken engelska bokstäver, en tämligen liten påse. Sen finns det andra påsar som till exempel ISO 8859-1, den har stöd för alla de här vanliga tecknena. Den har dessutom stöd för konstiga bokstäver som till exempel A med ringar över Å, alltså, och så vidare. Några bokstäver till helt enkelt, mycket för de nordiska språken. Men det finns en teckenkodning som har kommit och använts av alla. Den teckenkodningen heter UTF-8. Det är en stor påse med tecken som innehåller alla engelska tecken, alla svenska specialtecken, alla kyrilliska specialtecken, alla arabiska specialtecken, alla, inte alla, men väldigt många kinesiska tecken, väldigt många japanska tecken, väldigt många arabiska tecken, väldigt många tecken överhuvudtaget. UTF-8 är en ganska stor påse, och i och med att den är så pass stor så ryms det massvis med olika tecken i den, och den teckentabellen har blivit så pass stor och så pass vanlig att det definitivt är standard idag. Jag vill använda mig av teckenkodningen UTF-8, så därför berättar jag det här. Okej, mer saker som jag vill säga i min är min title. Titeln på sidan är introduktion till HTML och CSS, för den där sidan har som titel. Så, nu har vi gjort en head-del som är färdig, tycker jag. Man kan ange fler saker, till exempel så kan jag ange ett meta-attribut som heter vem som har skrivit det och så vidare. Det tar vi och skippar. Istället tar vi och skriver en rubrik. Rubriken webbutveckling får det bli. Och sedan så vill jag ha en liten paragraf med text. Under tiden som jag skriver här så skriver jag en bokstav för att ange namnet på en tagg. Och sedan trycker jag på tab eller på enterknappen. Och på det sättet så blir det lite kvickare. Här kommer då lite text som ska ut på skärmen. Så. Det finns vissa ställen man kan stava rätt och vissa ställen man kan stava fel. Det här var väl ett av ställen man kan stava fel. Men i alla fall, nu har jag skrivit lite saker. Jag tar nu och reloadar min sida. Så där ser sidan ut om jag tittar på den i stort. Och jag hoppas vi har fått en liten tydligare förklaring till vad de olika raderna betyder. Kan för övrigt nämnas att om just den här raden, om jag skriver en ny paragraf här, låt oss säga att jag skriver en paragraf. This is another piece of text. This is another text, skriver jag. Okej. Kommer det här att funka? Om vi tittar på det i webbläsaren. Vi reloadar och jajamensan, det funkar. Men för skärmläsare så kanske det inte här funkar jättebra. Jag har ju sagt att språket på min sida är svenska. Och det där är mig veteligen inte svenska. Jag kan på just den här paragrafen säga att just den här paragrafen är på engelska.
Jag kan säga att just den här paragrafen har språket engelska. Om vi tittar på reverbläsaren, en reload senare, allting ser precis likadant ut. Med den stora skillnaden för skärmläsare och översättningsapparater att just den här paragrafen är skriven på ett annat språk än resten av dokumentet. Så det här kan vi då göra för att skriva lite åt ML. Jag tänkte vi skulle ta och hitta på ett par plugins, men det tar vi i nästa del. Så ses om en liten stund. Hej på Svejs!